välkommen tillbaka till Ultimate Challenge! Och det är dags för One Touch Football. Yes! Och reglerna är som följer. Man kommer få tre passar av 2K. Ja, men 2K! What's up? Jag på det. Hallå, ja. Och det betyder att första utmaningen är volleys. När vi har gjort det så kommer det svårare konstsparkar. Vad inkluderas där då? Cykelsparkar, klack, nick, allt. Jag tycker vi sätter igång. Kom igen, Andy. Jag är med. Målet är inte där. Ja, målet, jag ser det. Nu kommer det. Mycket bra. Ja, men det var ju halvvolley. Nej, det spelar ingen roll. Vad fint. Skitsnäckt mål. Vad kommer då? Nej. Bra räddning av Björn där. Kolla på Björn. Han är nöjd nu. Titta. Inzoomning där. Kör vi. Nu kör vi, Olle. All press på dig. Oj, oj, oj. Ah, det var... Jajamän. Den är perfekt. Katastrof. Om ni inte såg det så missar jag ju båda två. Men jag har en kvar. Hoppas jag sätter den. Tror på det. Kör på dig. Kör på dig. Kör på dig. Jag är på dig, Olle. Inte de bästa inläggen, men... Alltså, nu ska jag vara bättre än Olle, för att Olle var riktigt dålig. Kom igen, Amanda. Nu då? Aj, aj. Kom igen, Amanda! Jag kan inte träffa foten! Nu då? Nu då? Den är bra. Nej! Studiebenet! Lycka smaka. Björn, redo? Det där är inte en... Jo, den tyckte jag var bra. Oj! Ja, den... Alltså, detta är ju riggat! Detta är bullshit! Bäst i världen! Bra jobbat! Oj, vilket ljud! All right, det var alltså de vanliga bullyskotten som sagt var. De man ska vara bra på. Och när det är alltså lite mer tricks, lite klackar, lite cykelsparkar, you name it. Okej, okay, så ställningen är så att jag har två, du har en. Olle har noll och Amanda har noll. Så det vet ni. Ja, jag är med. Jag ska prova en skorpan. Skorpan! Oj! En stående cykelspark. Imponerande ändå. Kom igen. Något mer kan jag. Kom igen nu! Nej! Nej! Det där kanske. Oj, oj, oj! Han ska göra det enklast. Är det Olle? Dags för Skåne att leverera. Lägg den här i brösthöjd. Olle. Ja, det där. Bra försök. Friskt vågat, kan man säga. Men Olle! Men Olle! Åh! Det var ju otroligt bra teknik. Vilken kille! Vilken kille! Kom igen, Amanda. Åh, det är bra försök. Nu då! Vad händer? Det krackelerar här uppe. Amanda trashar hallen. Amanda. Kom igen nu, Ralle! Ralle! Det är så synd! Kom igen! Han tar den! Okej, 2-2 mellan mig och Andy. Om jag sätter här nu, då vinner jag. Där är den. Jo, jag menar sen. Det var allt för denna videon. Ralle vann det svåra. Jag vann. Ja. Tack så mycket. Tack, tack. Bollen mycket. Så. Hej då allihopa. Crossbar. Ja. Enkelt. Det är bra med. Din lilla skärk.